Men jag är faktiskt utbildad journalist, det ska jag säga, så jag hade nyligen gått faktiskt som taltidningsjournalist, som det så fint heter. Att man läser in nyheter för synskadade. Mest det är äldre människor. Och jag kom att tänka på det när jag verkligen var tvungen att läsa hela dagstidningen. Så det var fruktansvärt tråkigt. Mycket av det som står i tidningarna på en sån här kansli-svenska, som man säger. Så jag tyckte att det var dags att göra något lite roligare av det. Ja, så är det alltså dags för ännu en partiledardebatt på savannen. Och talmannen, en gorilla, han i sina bästa år öppnar debatt. En socialdemokratisk zebra går upp i talarstolen och börjar omedelbart tala om att vattnet och vattenmålen borde vara till för alla. Inte bara för vissa. Men det dröjer inte längre när en moderat antilop kommer upp och gör sin attack. Är det inte i själva verket så att det är zebrorna som dricker upp allt vatten? Det finns ingenting kvar till oss andra, klara. Och hur är det egentligen med guavan? Är det inte så att zebrorna har gömt undan frukten någonstans där de andra inte kan hitta den? Så här kan vi ju inte ha det. Och det gick ju mot djur om nyår i den här taltidningen också. Det är så synd varje dag. Så jag tyckte att det kunde det vara dags att göra en liten djur- och nyårshälsning till våra läsare. Ja, då var det alltså dags för mig att tända mitt ljus. Men när jag gick brandlarmet och jag fick rätt ilskna blickar från personalen nästa dag. Ja, jag var inte kvar på den här taltidningen. Det tyckte inte att jag stämde med företagskulturen. Jag vet inte varför.